Hej på er kära musikälskare, här sitter jag i mitt privata musikrum där jag brukar koppla av och finna njutning i musikens värld. Jag har fått mycket frågor ifrån både vuxna för egens räkning och vuxna för barns räkning och barns för vuxnas räkning att komma igång och spela ett instrument. Och för många är det så ett långt steg, då känns det ju skönt att ha då som jag 40 års erfarenhet av att hjälpa folk att komma igång. Så det ingår när du handlar hos Flogred. Vi tar det här med trummor till exempel, som är mångas dröm. Ni vet att tonåringen har flyttat hemifrån och plötsligt blir det ett rum ledigt. Så kan en vuxne börja. Eller när tonåringen eller barnet lyckats tjata sig till en mellanvägg i garaget, som jag också hjälper till med att ordna ett trumrum. Det finns digitala trummor också som man kan sitta med hörlurar i lägenheten. Nåväl, här kommer trumlektion nummer 1 som jag tror du kommer att gilla om du aldrig har suttit vid ett trumsätt förut. Kalle Anka. Man håller trumpinnarna så här. Höger, hi-hat, vänster, virvel. Pedagogiskt va? Vi kör Kalle Anka på hi-haten. Kalle Anka, Kalle Anka, Kalle Anka. Och på varje Kalle så kör vi bastrumman med höger fot. Då blir det alltså Kalle Anka, Kalle Anka. Och på varje anka kör vi virven. Kalle Anka, Kalle Anka, Kalle Anka. Hur var det nu på hi-haten? Jo, det var det på varje stavelse. Det här blir snabb version, men du kan ju backa och titta igen. Kalle Anka, Kalle Anka, Kalle Anka, Kalle Anka, Kalle Anka. Och sen har kommit igång med det här vanliga åttondelskompet, så kan man ju öka takten. Kalle Anka, Kalle Anka, Kalle Anka, Kalle Anka. Och så kan man dunka till med bastrummen och få ner grejer man vill. Sitta länge, och det finns många knep liknande på ukulele, gitarr, trumpet och så vidare som kan föra dig blixtsnabbt framåt, och på bara en kvart så har du glädje av ditt instrument. Det är värdefullt och jag kan spara in mycket tid för dig. Och det bästa då, det är ju gratis när du köper ett musikinstrument hos Florin i Väderstad. Välkommen och boka tid.